Janesh skjuter i mål. Och så skjuter Ek i luften och vi har kontringsläge 2-3. Robin Folkesson och Nico Nevalainen. Bra jobb från Lukas Persson. Skott. Lindblom så rakt ut. Släpper han returen och vi har 2-0 genom Robin Folkesson. Långa vägen runt till vänster. Tar sig in i banan. Försöker få till ett spel. Han tar sig hela vägen. Han tar på kungelspelare och allt möjligt. Och 3-0. Simon Folkesson tar sig runt. Spelar in bollen till Filip Bergman som gör 4-0 för Örebro. Sebastian Eriksson rakt upp i nättaket. Bra inslag från Vilgot Sjölander. Adheimer hittar tillbaka bollen. Passning till Filip Bergman som gör sitt tredje mål för matchen. Boström, passning till Vilgot Sjölander mitt i banan. Ut till Adheimer, tar sig runt. I bortre hörnet, mål ifrån Alex Adheimer. Olsson. Lyftning mot Andersson. Bra nedtagning och där har vi mål. Fint spel, Kungälv som faktiskt rullar upp Örebro försvaret. Berlin. Andersson, Robin Karlsson åker djupled. Bra passning från Andersson. Och där har vi mål igen. 7-2. Får ta ett kastat långt kast. Över Ek. Mot Jakob Sjölander. Får ett friläge, för med sig bollen. Rundar målet och gör mål. Simon Folkesson ut i Adheimer. Passning tillbaks till Simon Folkesson. Vi har 9-2. Oh, han får in den. Dåligt inslag skulle jag säga. Men Örebro hinner inte ut. Och Sunnanängs kan med en liten fösning. Bergman. Skjuter. Oh, han tappar retur. Lindbo tappar ut den där helt rakt ut och Oskar Larsson är först med missar returen och sen är det Alex Adheimer som plockar upp den och gör mål på returen. Och Vilgot Sjölander skjuter den där på Lukas Persson som får ett friläge. Jobbas hårt, han gör mål. Snyggt gjort av Lukas Persson, sämre utav Vilgot Sjölander. Han har åkt en lång vända. Vill de kanske inte ha tillbaka passningen igen. Passning ifrån Simon Folkesson. Djupled till Robin Folkesson. Som passar bollen till Nico Nevalainen så att han ska få göra mål i den här matchen. Väldigt osjälvis utav Robin Folkesson som har chansen att göra sitt andra mål. Men han tycker att det är viktigare att Nico Nevalainen går från den här matchen med minst ett mål.